Das ist was der Lenz tut. Ja, du får komma ihåg det. Det går inte att växla manuellt på den där. Nej. Jag saknar pedalen. Ja. Filma lite in nu hur den ser ut. Nu ska jag plinga lite i din telefon. Jaha, ja den här är packet. Jag har en lärare till den här. Du har gjort det. Jag har fått lite mail. Du har fått det? Ja. Ska du fixa lite på vägen hit? Det beror jag ha. Det som jag... Nu står vi kanske i vägen. Nej. Ja. Vi känner oss trygga och sätta vägen. Har det gått? Tack så mycket. Det är en bra affär. Är så länge. Jag skulle behöva åka iväg. Ja, du ska få åka strax.